Vi, var är vi nu då? Norrtälje. Andra. Skärt. Men vad heter Klövberget? Eller? Nej, inte Klövberget. Det kan inte vara Klövberget igen. Nej, men vad heter den då? Klav. Ja, det är något berg. Norrtäljes högsta punkt. Mm. Norrtälje kommun, vi är inte i Norrtälje stad. Ja, jag är såklart klädd för uppgiften. Ja, långbyxor och helt jävla... Missa lite information. Har någon... Älskar du vatten, Berbe? Ja, du kan ju ta den när du kommer tillbaka. Nu. Ja, jag lever för min del är lugnt. Seriöst? Jag tänker inte bära. Jag bär. Då går vi här. Ja. Håller på och letar in till någon väg som vi ska gå en bit. Och sen svänga av i skogen någonstans. Så det ska bli intressant att se om vi hittar. Åh, svanar. Det har jag aldrig sett. Oj. Riskområde. Ja, det är livsfara. Det känns väldigt läskigt här, John. Ska vi inte vända tillbaka? Jo, vi skiter i det. Nej, vi går hit. Nej. Nej. Fan, det är ju Bruce Willis. Ja. Nej, Will Bruce. Will Bruce från Striking Distance. Nu kommer det hända något busigt här. Då går vi. Nu kör vi! Men vad är det vi gör? Hopp. Upp! Ska ni förbi mig måste ni säga lösenordet. Greger! Fel! Lössnopp. Det står i dagens tidning. Va? Vilken dagens tidning där? Det är det? Jajamän! Det är för fan ett runkbås. Det är det. Så, det är... Gissa nu. Hur kommer det härifrån? E-type har skilt sig. Rätt. Nej, stod det det? Ja, det var typ det. Det är väl typ bara sånt där tidningar jag tar upp. Var inte det där Svenska Dag? Vad var det för tidning? Men det där är ju runkbås. Ja, vad fan har man det till annars? Dagens tidning. Ja. Det är sedvanlig bestigningsdryck. Det är dags för en veckans pose. Ja, veckans power. Ska du göra den kanske? Nej, jag är för tjock. För tjock och smal. Här ser du nog... Ja, det är ju omkring där. Ja, men här är ju smart att gå säkert. Eller? Typiskt. Det ser ut som indianer. Ner i naturen. Den försvann. Åh, oh, fy fan vad skönt. Det känns! Jag vill gå där! Jag går vidare här mot indianernas högkvarter. Här är det. Vad ska ni? Men det är ju bara att Johan kollar lite då och då, så ser man ju. Ja. Det är rimligt i brossningen. Eller vad fan säger du? I brossningen är det lugnt. Brossningen. Jag måste se det där igen. Klättringen är extrem på den här nivån. Klättringen? Mm. Lite skillnad sen förra. Ja. Den är fan extrem. Nu vill se igen. Jag försöker tyda ja. Med kör du. Vänta, man måste ha en sån här slagruta för att hitta vatten. Ja. Här. Vänta, här. Vänta, nu. Enligt den här så går vi bort från. Vänta, hur blir det? Nu måste vi rikta. Hit. Ja, men vi går här då. Ja. Det är lite missförstånd. Ja, mycket stånd också. Ja, det här var fint. Det här är finaste... Vad är det här? Finaste naturen. Det är så här, här ser ut i Norrtälje. Ja, det är ju typ där. Hallå! Så, första lilla backe här. Nu ska John utmana sig. Hur känns det? Hålla snett så att det kryper så här. Okej. Okay. Krypta, kryp.
Hur går det för er? Det går ju skit bra. Jag känner mig fortfarande hoppfull. Men snart kommer jag nog ligga och kvida i något hörn här, känner jag. Näringsdist. Du då? Din röv. Det är asbra. Avspillning. Ser du ut på kartan nu? Nej. Ser du ut på kartan? Jag. Fel svar. Så, har vi kartläsaren här. Mm. Det går hittills kanonbra. Det kommer ja, men nu. Det... Bra. Nu ska vi ditåt. Det är nu lite kringelkroker den här. Eller den här som ligger typ där. Glerigt dik. Bara för att jag gick över träden under tiden. Det blir bra. Kan jag zooma in? Nej. Jag tror inte du går zooma till. Ja, nej. Mask. Tur att Johan har så stora fötter så han kan gå på vatten. Ja, vad fan? Ah. Ja. Många vadkomplex, han har långbyxor. Ja, rättare sagt, jag vill inte blända er andra med min vadstorhet. Det gick ju bra där. Ja. Fortsätt. Vilken jättesten. Kan man krypa under? Så bra att gå efter Malte. Om hon klarar, det betyder inte att jag klarar. Sjunker jag ner i något? Ja. Ja, men det är som John sa såhär igår. Man skickar upp mig för att se om saker håller. Jag bara, ja, men det betyder ju inte att det håller för någon av er. Nej, vi är inte tillräckligt smarta. Vilken löpning. Det finns ingen motion då. Så vänder vi huvudet hitåt. Många fram där och sätter på den här. En jävla buttplug. Rado! Rado! Svält ur den. 1, 2, 3... Klinor! Fan att de har tagit sig tid att lägga upp den där. Ja, det var ju tur det, för annars hade det varit en låg. Mm. Är det någon som har burit den hela vägen hit? Alltså? Ja, inte djup på det här då. Vi klarade det. Vi klarade det. Ja. Och vi överlevde. Ja. Trivselfaktor 2. Ja, det var det. Men det farliga är alltid på vägen ner. Så ja. Vad säger beduinen? Jag säger undermåligt stenobjekt. Svingsen är faktiskt större än den här. Det var nog det finaste över det där toppmärket eller vad? Hittills. Det är för att vi inte har hittat de andra. Jag har inte sett Haga toppen. Hagamannen. Får vi gå hem nu? Då fortsätter vi tillbaka till bilen. Ja. Kolla på marken här. Ja. Vad är det med den då? Ska se. Hela skiten rörde sig så här upp och ner. Marken. Ja. Är det blåsen här? Ja, jag ser. Vad jävlar. Är det var mycket mer. Precis vid trädet. På höger sida. Vänta till nästa pust. Ja, nu. Ja, oj. Hur kan... Satan. Jag tänkte fan, vad är det där? Är det typ... Det är någon som ligger och andas där. Så kommer det björn eller någonting. Och så är det värsta tunneln där under. Kvicksand. Jag tänker om man typ halkar. Vad fan åkte luften? Det här är jävligt häftigt.
Det här lär ju blåsa en kull sen alltså. Ja. Ja, det är trädet. Ja, ja. Ja, det är rötterna. Ja, ja, jag trodde det var någon luft som kom in under. Nej, den drar ju tag i. Åh, oh, jävlar. Det är rötterna. Oj, oj, oj. Ja, då är det ju spruckit. Ja. Jävlar. Hur fan, är det en trång på det här? Det är fan första gången. Ja, vi kan prova. Ska vi putta? Det kan du inte lägga upp. Ja, då. Men ni var svaga! Ja, ah, det låste. Det är lågt. Man skulle kolla efter något hål som man kommer in här. Jaha, det är stängt. Fast det här är ju, det funkar ju det här, kolla. Här är jag snyggt. Ja, för fan. Det finns ju mycket som helst. Helst, om vi kan fixa det så här. Jo. Mm. Så att jag sitter vänd mot eventuell öppning ungefär. Jag går inte in, Madde. Kom ut. Det är en bro till massa saker. Ja, men det är ju rasigt. Kom hit. Gå inte in. Är det fåglar? Du ska inte gå in, så. Gå inte in, Madde. Va? Gå inte in. Varför då? Kom nu. Varför då? För det är rasrisk, så ska man inte gå in. Fladdermöss kanske. Va? Fladdermöss, gå till dem nu. Ja, det kom. Du ska inte gå in, säger du. Rasa igen. Här så är det liksom... Och sen trycker du på den så fjärde... Det här är typ vår vinflaska, men den används inte just den här som den står där bara. Vrid bort märket då. Ja, ja, vi har ju liksom gymnosistan. Ska ni inte visa? Så. Ramirez! Tonight you sleep in hell. There can be only one. Jag har inte kollat på att jag tänkte annars. Nu är vi klara. Man ska passa på när man var här ute och ta Valentina. Eller om man ska ta någon annan eller sådär. Haga i Solna i skitlänken. Ja, ja, Johan, var är vi nu någonstans? Du som är... Reseledare. Det är ju här, så att säga. Du måste ju titta i kameran. Det är ju här. Förstår är. Du inte dynamiken här i filmen? Johan! Nej, jag vill inte vara med på film. Ja. Det är i Solna nu. Det är ja, världens punkten. Högsta Solna-punkt. Det är bäst. Vi ska upp i den där busken. Där skulle du få på film. När jag trippar ner. Otroliga trippen. Ja. Kom nu, Madde! Vi är jättebråttom. Det finns ju kanske massa dårar här i Solna. Ja, antagligen. Massa brats och de är läskiga. Johan bor ju, han är ju största dåren. Nu ska vi klättra här. Ska jag skägga dig på toppen? Mm. Vet du vad skägga är? Nej. Ska jag strypa min skrovliga fin mot ditt förarskydd? Det gillar va? Då ska jag sparka ner dig från toppen. Vet du vad det är? Spännande det här. Det är jävlar. Det är tops. Jag vill inte ha det här. Johan, jävlar vad han var rask. Han har ju tidigt.
Nu är vi här! Jo! Vad är det? Jag vet inte riktigt vad det är, men det står någonting. Ja, jag ska bara... Jag ska bara ha en bild. Ja, det är fint här. Ja. Det blir bra, Johan. –360 år levde Klara. –Ja, jag funderar också. Vad fan är det, liksom? –Jag har inte illa pinkar. Kanske var en highlander. –Det kan bli en. –Ja, kanske. –Klarna. –Klarna, så jävla... Vad heter det? Fakturahantering. –Så fint där. Jag kanske ser Manges hus där. Det står ju på en topp. Ja. Till topps.